För mig ser det ut som det är hästpessarer. Men vad är det för någonting? Det är bakterieodlingar. Vi har haft in prover från julbord. Det här är ju en ris eller malta står det här, eller hur? Mm. Den ser ut så. Är den bra? Den har varit på gränsen faktiskt. Ja, vad har vi mer? Vi har lite rökt lax och här har vi hittat massa gästsvampar. Mm-hmm. Det luktar lax. Och lax. Någonting annat, en liten surliga bildoft. Doften är det gäst och så där vill man inte ha laxen serverad på julbord. Ja. Jag har en fråga till dig. Kolla här. Det här är julmat. Ja. Den är inte farlig. Nej, det är den inte. Alltså bland de här sakerna som du har med dig här, då skulle jag gissa på rödbetssalladen. Den? Ja, köttbullarna kanske blir kvar några. Det här då, vanligt smör? Nej, det är inte så farligt. Det är inte farligt? Nej. Inte farligt, inte farligt. Jag lägger två högar så här. Farligt, inte farligt högar. Det här då, det är en gammal sillburk som jag tog hemifrån. Mm. Jag kan öppna den, eller jag stänger den så såg jag direkt. hur gör man med den? Alltså generellt så gäller det att ha livsmedlen i kyl så mycket som möjligt och inte ha dem framme i rumstemperatur. Ja, men okej, då reder jag ut lite i spybomben här lite grann, så kallar det för. Då går den till risksidan, så, bort så. Den här vet jag inte varför, det är ju ingen julsås. Och det här då kan man säga är ju den icke-riskiga sidan när det gäller ont i magen och kräkas och sånt där. Ska vi säga så? Ja, jag tror vi ska låta den här sillen vara med det här gänget faktiskt. Ah, okej, sillen klarar sig. Ja, får leva ett tag. Ja, alla grillerare och grisala malta kokare runt om i landet. Nu ska ni få en lista som jag kallar för spylistan. Men Sofie säger att det är en lista på vad? Ja, det är om man hanterar livsmedel fel så skulle de här kunna vara i riskzonen, de här fem livszonerna. Topp fem kommer alltså. På femte plats hade vi? Pressylta. På fjärde? Skinka. Tredje? Vi har kallrökt och gravad lax. Och på andra plats? Skalade ägghalvor. Och på första plats hade vi? Då ris à la malta. Bam, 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 bam. Ris à la malta. Watch out. Någon bit ost? Ja, tack. Jag tar den men jag lägger den där. Jaha, vad ser du på den? Passade på att ta ett prov här på dig. Förut på dina fingrar. Vad är det då? Är det något mer jag ska tänka på nu? Man ska inte pilla på grejerna för mycket. Mm. Vad är det som är farligt med? Är man förkyld så behöver man inte hosta. Tänka på hur man hostar, man ska inte hosta rätt ut över maten. Och även om man inte är förkyld så har man en hel del bakterier. Är det en hostning? Det är en hostning. Åh gud, verkligt. Men då säger vi, hosta inte, pilla inte, ha koll på maten och god jul. Åh, verkligt. Ja, det är inte lätt. Har du tvättat händerna, Peter? Vad säger du? Har du tvättat händerna? Nej. Sitt gärna i kylskåpet och ät maten alltså, det är grejen. Tack så mycket, Peter.